Guys Erik Bassombeng visade kvaliteter på Gamla Ullevi. Bassombeng tar sig runt på kanten. Vilken fart han hittar plötsligt. Från ja, ingenting. Nej, men bollarna kommer också. Han får ytan. Det här är tvåan, volleykanonen av Mervan Celik i Göteborgsderbyt. Det bara smällde till i IFK-målet. Mervan Celik, underbart mål av denne supertalang. Jag fokuserar mig på bollen och trycker till den bara. Den satt bra. Ett underbart mål han gör. Femma, Dime Jankulovski. Örebros Magnus Wikström trodde på mål när han nickade, men... Har du sett på Jankulovski med reflexen? Då kan han bara se så sammanbiten ut som han kan göra, den gode Jankulovski. Jonas Lundén hoppade in för Gais och tog en rejäl kapning direkt på Ney Melango. Lundén går tufft och sent in och får en varning för det. Och Gais Rickard Ekunde försökte göra en Maradona men blev varnad istället. Ja, tar han med handen va? Och då får han en varning. Veckans grymmaste räddning av Gais Silanpää. Vilka reflexer på mållinjen. Sen är en riktigt bra räddning. Där är en hårsmån från att returen faktiskt dyker rätt ner på en AIK-spelare. Vilken reflexräddning. Ja, verkligen. Den här volleyassisten till öppet mål med ryggen mot och två spelare runt sig håller allra högsta klass av Erik Bassombeng. Visst kan han fortfarande. Alvaro Santos, brassen som kämpat sig tillbaka, avgjorde matchen mot AIK hemma på Gamla Ullevi. 1-0 var riktigt snyggt där Erik Bassombeng bjöd på läcker framspelning. En klassisk målskytt som inte har varit speciellt involverad i matchen. Han får en bra chans och då sätter han den. Och Santos var verkligen iskall när han i friläge tittade upp, avvaktade lite och placerade in 2-0 för Gais. Dubbelt Santos på topp. Signerat ett av matchens absolut vackraste kombinationsspel. Det är spel på ett och två tillslag. Det är triangelspel. Det är Romario, det är Wondersson, det är Santos. Och det är 2-0. Nionde platsen får Marcus Gustafsson för sin passning in i mitten till Wondersson. Och ytterligare ett Gais-anfall på plats nummer 8. Mervan Celik serverar Wondersson den där passningen. Gais, Wondersson toppar ju assistligan, men ett par mål har det även blivit. Wondersson Ducarmo. Han kom tillbaka till Gais. Skrev på nytt kontrakt nu, han målskytt 2 matcher i följd. Ja, det sjunde för säsongen kom efter en frispark mot Malmö. Nej, Mjällby fick aldrig hål på Gais-keepern Dime Jankulovski. Följsam i straffområdet när Pavel Savadil fick första läget. Kalasräddning Jankulovski. Och sen får ju Per Eriksson en riktigt fin möjlighet. Bassombeng. Bassombeng tittar på kvick, vilka fina kroppsvinter han gör. Ja,
Ja, kvicka fötter hos Erik Bassombeng på 8:e platsen. Gais avfärdade Mjällby med 3-0 på Gamla Ullevi. Mervan Celik gjorde 2 målen och är nu uppe i 12 fullträffar den här säsongen. Båda gångerna stod Erik Bassombeng för framspelningen. En bra boll från Marcus Gustafsson, utmärkt av Bassombeng. Och titta, när han fintar skott och lurar. Han lurar Lands upp på läktaren där. Och så kan han smälla in 3-0. Vackert anfall av Gais gav utdelning mot Norrköping. Lång utspark av Silampä. Bra skarv av Johansson och perfekt avslut av Mervan Celik. Oj, vilken spelvändning, designad Sillanpäs utspark. En egen liten uppvisning hade Gais Erik Bassombeng i Göteborgs derbyt. Gais Mervan Celik bjöd på en rätt annorlunda klackpassning mot Göteborg. Gör om den om ni kan. Kenneth Gustafsson i Gais hade ryggen mot mål men fullständig kontroll på var han hade lagkamrat Bassombeng som fick bollen serverad mitt framför mål. Han sprang offside 7 gånger men avgör man derbyt mot Göteborg med en skön passning så är det mesta glömt. Erik Bassombeng. Bassombeng. Ser han möjligen Erik Johansson? Det gör han. Erik Johansson! Men målet distinkt inprickat av Erik Johansson och prestigeseger för Gais på Gamla Ullevi. Callum Angus i Gais fick häfta ihop pannan i derbyt. Men sen var det bara in och kämpa igen. Årets genombrott, Mervan Celik i Gais. Apropå skytteliga toppen, så som ensam yttermittfältare, eller mittfältare hamnar han alltså bland anfallarna i 5 bästa listan och är en riktigt skicklig spelare den här säsongen. Djupledsspelare, genombrottsspelare, otroligt bra balans och en riktigt, riktigt fin kyla också. Jag tycker han är värd ett årets genombrottspris faktiskt. Han har varit väldigt viktig för Gais.